Ettor, nollor, bar och kottar. Klimatsmart fakta om datacenter. En bok av Leo Hallin och Kristoffer Sörensen. Inläst av Parvin Hosseiniya. Hej, hallå, god dag. Titta ner. Här är jag. Jag är en liten stackmyra. Vill du se hur jag bor? Bon av stackmyror kan bli mycket stora och mer än 100 år gamla. Med hjälp av barr, sand, småstenar, löv och material från omgivningen blir myrstacken ett mästerverk i byggnadskonst. Den är vattentät samtidigt som den är byggd för att kunna lagra värme. Myrstacken är en smart lösning som gör att vi kan kontrollera temperatur och klimat. Våra bon är byggda för att vara så effektiva som möjligt. Under säsongen använder vi myrstackens olika delar för att få ett optimalt klimat för våra ägg, larver, puppor och förstås för drottningarna. Vid värme flyttas de uppåt i stacken och under torrperioder flyttas de neråt för att komma närmare den fuktiga jorden. Smart, va? God save the Queen! Stacken kanske ser ut som en hög av barr, men under ytan döljer sig många ingångar. Du leds in i kolonins avancerade nätverk av tunnlar och små rum, likt ett underjordiskt palats. Vi fyller igen öppningarna med stenar, barr och löv för att skydda mot väder och objudna gäster. Häng med! Jag vill visa en sak. Kolla här då! Ett datacenter fungerar som en myrstack på många sätt. Häftigt, va? Jaha, vet du inte vad ett datacenter är? Du behöver inte vara ledsen. Det är det inte så många som vet. Ett datacenter är ett hus som man förvarar servrar i. Servrar är datorer som är byggda för att alltid vara igång, dag som natt. Och för att ta lite plats. Och de är ofta kraftfullare än vanliga datorer man har hemma. En server har i uppgift att lagra information som andra datorer, surfplattor och mobiler kan använda. Servrar kan se ut på olika sätt. De kommer i olika storlekar, former och färger. Moderna servrar kallas för bladservrar eftersom de är tunna, men inte riktigt lika tunna som löv. Det som är bra är att man kan stoppa in många i skåp, precis som böcker i en bokhylla i ett bibliotek. Tänk dig tusentals servrar som staplats ovanpå varandra i långa gångar. Servrar som arbetar blir varma. Fläktar vädrar ut den varma luften och då låter det mycket. Ungefär som ett jetflygplan. Precis som i myrstacken behöver man kontrollera temperaturen. Det gör man med olika kylsystem. Blir det för varmt kan saker gå sönder. Som du förstår behövs det mycket elektricitet för att hålla igång ett helt datacenter. Runt om på vår planet finns det jättemånga datacenter, stora och små. Och ändå behövs det byggas fler och fler. Nästan alla i Sverige har en uppkopplad dator och mobil. Så här ser det ut på många ställen i världen såklart. Våra hem blir allt mer uppkopplade med högtalare, klockor och kylskåp som alla behöver prata med varandra över internet för att fungera. Men de talar inte ett vanligt språk som arabiska eller engelska. Istället skickar de siffror till varandra. Allt översätts av datorer från ettor och nollor till bilder, meddelanden, musik och spel. Det är det som gör att det behövs fler datacenter. Det är svårt att tänka sig ett liv utan el. Tänk bara vad du behöver el till. Att ladda din surfplatta, äta varm mat, ta dig till skolan eller jobbet. Helt enkelt det mesta här i livet. Aldrig förr har ni använt så mycket el och värme som nu. På 20 år har ni mer än fördubblat energiförbrukningen.
Och datacenter står idag för cirka 3% av all förbrukning i världen. Ett datacenter med servrar som alltid måste vara igång gör av med massor av el. Det finns både bra el och dålig el. Bra el borde vara en självklarhet för alla att använda. För vi måste ta hand om vår planet. Och vi måste fortsätta komma på smarta uppfinningar som gör att vi behöver mindre el. Vill du veta hur man bygger ett smart datacenter? Hurra! Det ska jag berätta på nästa sida. Dålig el gör man från fossil energi som bildades för miljontals år sedan genom att biomassa lagrades i jorden under mycket lång tid. Fossil energi finns i naturgas, olja, torv och kol. Att det tar så lång tid att bilda nytt är dumt. För jordens resurser börjar ta slut. Dessutom får vi utsläpp och avfall när vi använder fossil energi, som varken är bra för naturen eller er människor. Och absolut inte bra för oss djur och insekter. Bra el skapas från förnybara energikällor. Solenergi, vindenergi och vattenkraft är energikällor som ständigt fylls på av solen. Varje dag strålar solen 10 000 gånger mer energi in till jorden än vad ni använder. Förnybara energikällor är framtiden alltså. Alla måste dra sitt strå till stacken för klimatet. Apropå datacenter så behöver vi bygga klimatsmart. Man kan se datacenter som en makalös manick som man stoppar in el i. Och simsalabim, ut kommer värme. Det fina i kråksången är att det blir allt vanligare att man tar tillvara på värmen och använder den till att värma upp hus och lägenheter i stan. Elda för kråkorna är ju bara dumt. Ja, att slösa på värmen helt i onödan och vädra ut den i luften. Allt hänger ihop. Alla människor i hela världen hänger ihop. Vi som lever nu hänger ihop med de som kommer att leva efter oss. Ni människor hänger också ihop med naturen. Allt hänger ihop. Därför kan vi inte bara tänka på oss. Vi måste tänka på hela världen. Vi måste också tänka på framtiden. Slut!